Men förra veckan då, hur kändes det? Ja, det var ju fantastiskt med Malena på scen där. Det var ju en helt annan division på något vis. Det, även om de orkestern och de som sjunger normalt är duktiga, så är det ju det är upphöjt på något vis. Det går inte riktigt att förklara. Jag kände en enorm tryck av henne, lyft så att säga. Du lyssnade ju på låten den här gången också. För första gången, säger Jeanette. Jag räknar inte bara stegen. Nej, du lyssnade också och då fick du ju rätt känsla för dansen. Alltså, ja. Det här hjälper oss in till den här veckan att få det lyftet och det självförtroendet nu som gav oss att du kan vara med och fightas, eller vi kan vara med och fightas med de andra som är så himla duktiga i branschgolvet. Men börjar det kännas av tävlingsnerverna nu? Nej, jag känner ganska lugn fortfarande. Jag tycker det var nästan förvånansvärt lugnt, måste jag säga. Normalt när jag gör saker som inte jag kan, så brukar det bli annat än då man håller på med det som man behärskar. Men jag vet inte vad det är, om det är Jeanettes trygghet som avspeglas eller vad det är. Att jag känner mig lugn då hon är med. Men du återsåg Marie också, va? Förlåt? Du återsåg Marie också. Ja, jag var hemma i helgen här och det var skönt. Idag så pratar vi med henne på FaceTime också. Ja, jag fick träffa henne idag på FaceTime för första gången. Och det första hon sa, Marie, det var att tack för att du har kvar han ett par veckor till, så får jag avlastning en liten stund till. Exakt, så sa jag, snart lämnar jag över, sa jag. Snart är han din. Har hon haft det bra eller? För hon har ju varit utomlands. Ja, hon har haft det jättebra med sin väninna och strålande solsken och fint väder hemma nu. Och hon satt på altan och åt gröt i morse när vi ringde. Så det var riktigt roligt att se. Mm. Vad gjorde ni när ni återsågs? Nej, vi var en sväng till sommarstugan och tog det jättelugnt bara. Och hon märkte att det var en sliten och trött Gunde. För jag hade aldrig suttit still tydligen, som hon kom ihåg i alla fall, så länge på altan som jag gjorde den söndagen. Där. Plötsligt hände det. Några veckor med mig så fick du ha någon lugn. Ja, det var det som jag gjorde, för jag vet inte. Men någonting var det. Hur länge satt du då? Ja, flera timmar. Precis när ni återsåg varandra, hur var det då? Nej, det var ju skönt att se henne igen. Nej, det var... Det var som vanligt. Det var som du minns. Ja. Som sista 37 åren. Ja. Men annars kroppen och sådär och psyket. Hur känns det? Ja, kroppen är ju som vanligt. Jag har varit i kiropraktorerna och fått med en omgång. Och då känns det ju som att man är lite... Mer ont än vad man tror att man har. Ja, precis. De hittar ju alltid nya punkter. Och det är ju som vanligt, beroende på vilken dans man gör, så är det ömt på olika ställen just den veckan. För det blir ju så intensivt, du ska träna in en ny dans på en vecka och då är det ju inte någon muskel som hinner återhämta sig riktigt. Utan då får de samma omgång hela tiden. Så det är... Och sen huvudet är ju lite overload, som du brukar säga. Det är fortfarande fullt paketerat med massa dansinformation som gör att det är verkligen på håret nu att få in nya steg, små grejer till. Ja, så någonting måste ut nu för att få in dem mer. Det känner jag. Jag har känt sista två veckorna faktiskt. Mm. Vad är det som åker ut då? Ja, det är sånt som inte vi ska ha någon mer användning för just inför de kommande veckorna, hoppas jag. Nej. Så det gäller på att Jeanette väljer rätt saker att plocka som finns kvar. Ja. Lite lobotomi där. Ja. Men sist... För nu börjar det börjar bli så himla jämnt. Ja. Det är bara väldigt bra danspar kvar. Hur ser ni på det? Hur kommer det sluta det här? Ja, hur det kommer sluta, det vet vi nog inte förrän om ett par veckor. Nej. Men det känns ju nu som att det är väldigt lite som kan avgöra om man åker ur eller om man kan vara kvar och hela vägen till final. Ja. Och nu är det ju... tre par som är riktigt duktiga på att dansa. Så nu... Exakt, så felsteg, det kan man ju inte göra nu. Nu måste allting sitta perfekt. Mm. För att juryn ska liksom bedöma och få bästa poäng av dem. För sen är det tittarna som jag avgör det sista. Ja. Så att vi kan ju bara leverera allting till 100% och göra så bra vi kan. Ja. Tränar ni hårdare nu? Vi kommer ju att vara tvungna att träna hårdare. För annars har vi bytt taktik lite där och tagit lite mer vila efter de... Ja, de missar med yrsel och allt vad det var i början där, så jag körde lite för hårt. Så det har vi lyssnat på, men nu är det nog till att skruva upp de sista veckorna, om det ska hinnas med allting. Exakt. Men det är egentligen ingenting du klagar på, lite mer träning? Nej, men jag har ju lärt mig att jag måste vila också om träningen ska fungera, även i dans. Det är inte bara i sportens värld. Nej.